Nu är det vårvinter och då är det dags att börja tappa lönnsav för att göra lönnsirap. Börja med att tappa sav ur trädet när temperaturen på våren växlar mellan minusgrader på natten och plusgrader på dagen. Börja med att borra ett hår i en lönn, gärna på din egen tomt. Vart du borrar är rätt orelevant, så jag valde en bekväm arbetshöjd. Borrhålet är cirka 5 cm djupt och 14 mm brett. Jag använder två dunkar och den ena har jag borrat ett hål i ett 30 en slang. Detta för att kunna växla dunk vid tappning. Jag tappade sav under totalt en månads tid och bytte dunk 10 gånger under tiden. Det kom en köldknäpp under tappningen som stoppade produktionen några dagar. Jag fick ut totalt 25 liter sav som jag vackade och frös. Saven ska sedan reduceras till den når 104 grader. Jag använder min control freak för detta. För den går att styra med en instegsgivare som hänger på kastrullen. Annars kör man bara på spisen och håller koll längs vägen. Och det tar ett tag att koka sirap, så här ser ni bara några fyllningar av kastrullen innan sirapen når 104 grader. Och då har den kokat ner från 25 kilo till cirka 800 gram. Jag silar sirapen genom en silduk och så förvaras den mörkt och svalt. Men till lönnsirap måste man ju äta pannkakor, så här kommer ett recept på amerikanska pannkakor i sifon. Med en stavmixer mixa 3 ägg, 190 gram mjöl, 8 gram bakpulver, 15 gram socker, 1 gram salt, 75 gram mjölk, 10 gram olja och 75 gram finmjölk. Sila ner i en halv liters sifon och mata med en krämpatron. Skaka väl och ställ sifonen upp och ner. Jag nördade även ner med lite och programmerade ett pannkaksprogram på control freaken så den säger till när stekpannan är 165 grader och ger ifrån sig ett pip efter 2 minuter när det är dags att vända pannkakorna och när de är klara.
Hoppas du gillar det du har sett. Mer information hittar du i beskrivningen under videon. Och glöm inte att prenumerera på min kanal. Hej då!